Tom Hanks mamma har avlidit vid 84 års ålder. Nu berättar skådespelaren om sorgen i ett känslosamt inlägg på Instagram. Det var på tisdagen som 60-åringen meddelade att han förlorat sin mamma, Janet Marilyn Frager. På Instagram skriver stjärnan att hon var skillnaden i många liv. Han vänder sig också direkt till sin mamma och önskar att hon har det fint på andra sidan. Även Tom Hanks fru, Rita Wilson, hyllar sin svärmor på sociala medier. Tom Hanks är bland annat känd från Forrest Gump och Du har mejl. Just nu är han aktuell i Clint Eastwood-filmen Sally som har premiär i september.